Ja, nu är vi här. Det är onsdag morgon och jag tänkte fiska lite abborre från isen. Får vi se hur det går. Aha. It's a perchy. Yes! Gädda! Han tog jiggen. Ja, det får jag. Det är för idag då. Ja, det var den här dagen det. Några timmars fiske. Fick en abborre och jag tappade en mindre gädda. Såg jättemycket fisk. Lärde mig en hel del. Använde deeper, sonar deeper. Tittade, hittade hårdbottnar och letade efter abborren. Var faktiskt ganska bra för jag såg ju direkt när jag hade borrat och det var massa näckrosor under att det var ingen idé, så att var det bara att flytta till nästa hål. Men svårt att få dem att hugga idag. Väldigt frustrerande att se fisken gå upp, titta och vända om och om igen. Men ja, det var väl det för den här gången. Får ni ha en bra dag och ett gott nytt år om ni hinner se videon innan ni gör. Annars får ni en god fortsättning. Hej då!